Hej Josef, jag ska fråga igen. Det var länge sedan nu faktiskt. Jag är hos mamma och morfar just nu. Jag har fikat igen med mamma och morfar häromdagen. Och jag ska snart hem, inte än. Min kompis Kitty är på jobbet just nu. Jag tänkte bara säga till er så att om ni vill så kan ni... om ni vill så kan ni få mer råd och tips om massa saker. Om ni vill se kanalen så kan ni gå in och se ut dem. Om ni vill såklart så kan ni prenumerera hur mycket ni vill. Jag kan länka ner och länkar här under mig här om giflar, alltså bränna och även Norrhaga faktiskt. Så jag länkar ner direkt. Och så kan jag säga här nu också att om ni vill se mig och Tindra igen på min vlogg så kommer jag vlogga imorgon. Imorgon igen, fredag och söndag som vanligt. Sen måndag, tisdag, onsdag och lite torsdag och sen har jag semester. Nu kommer ni se ännu mer på vloggen då med. Så kommer jag vlogga varje dag, men nu har just numera. Så glöm inte prenumerera, glöm inte det. Så går ni igen till morgon morfar igen. Så vi ses nästa video. Så glöm inte prenumerera, glöm inte att vi älskar er. Tryck upp, tumme upp. Och gilla och dela. Tryck på prenumerera så ses vi i nästa video. Så bye.